Hallå! Vi på Kimura och TV4s YouTube-kanal Swedish MMA kommer snacka upp galan som går av stapeln på lördag live på Google Hangouts. Vi kommer bland annat ha gäster som Forrest Griffin, före lättungviktsmästaren, och Joanne Calderwood från senaste säsongen av Tuff. Du kommer ha möjlighet att fråga dina frågor live via hashtaggen SwedishMMA på Twitter. Utöver det så kommer det vara massa roligt som tävlingar där du har chansen att vinna biljetter, att vara på plats på Globen på lördag. Så vi ses 18.00 på fredag, live på Google Hangouts. Bam!